hej! Nej, jag heter Knut. Jag kör en dylik idag, men jag kör inte dyl alltid. Jag tänkte ta en samisk sång idag. Jo, jag tycker samisk sång bra. Och vi kallar det samisk språken, kallar vi jojkat. Det var många publik tittade på mig när jag sjöng, jo det. Det var scen och marknad, jo. Ja, men jag jojkade. Det var mitt syng då, men mycket längre. Ja, men ni ska ha bra dag. Hej då!